Nu ska vi öppna ännu fler paket. Denna är väl från Comic Con, va? Precis. Vi fick lite paket då som vi inte har öppnat än. Vänta, jag vet vad detta är. 40 spänn på Röda Korset. Shit. Nej, vänta, va? Röda Korset. Röda Korset. Röda Barnen och Röda Korset. Ja, samma grej. Den här har tillhört Birger S. Det känns som en skjorta som har liksom varit i bruk i typ 40 år. Ja, annars jag tänker det är typ så här Birger Jarl hade den skjortan. Den påminner lite om den här den gula melonen jag hade, fast det är inte meloner på den, utan det är typ samma. Det här är mer abstrakt, va? Precis. Abstrakta meloner. Ja. Yeah. Leifs dansskola från OLV. Va? Leifs dansskola. OLVs nöt- och russinmix är den perfekta lösningen för dansgolvet. Va? Oh, de har föregångaren till den här heter det? Röra på röven-grejen. Du menar twerk? Ja, precis. Den. Booty shake har de. Den har. Mm. Jag tycker att folk borde börja kalla det för röra på röven-grejen. Black and Decker. En skiva. Det är någon fotbollsgrej. Det är en mod till FIFA 05. Black and Decker-temat. Alla har borrar när de springer omkring istället. Sen har vi tre filmer. Pappa Polis, Bombay Dreams och Raggargänget. Och ett brev. That's a pretty good handstil. Uh-huh. Skicka med några filmer som jag hoppas att ni kommer ha stor nytta av. Och jag önskar att ni skulle recensera serien Klassliv. Ah, just det är typ föregångaren till 15 i mitt liv. Det är nästan samma skit. Samma skit fast på 80-talet. Ja, yeah. Så vi borde göra det. Ja. Shoutout till Runke Johan som avslöjade Felix skjortstorlek. Mm. Tack så mycket. Just det var någon som hade ritat en serie med oss. Och det där var typ så här smakprov. När alla andra studenter blev matförgiftade blev Felix tilldelad sitt första riktiga uppdrag. Jag undrar vem det är som matförgiftat. Jag tror jag räknade ut storyn här. Alltså. Ja. Grattis Felix. Här får du tre stora möghögar som jag köpte för 10 kronor. Hälsningar till det. Ännu en sketen Monster High-film. My Little Pony. Snöstorm i Ponyland. Men vänta, vad är detta? Originaltitel här bak står. My Little Pony. Enhörningarna som försvann. Det är ett avsnitt som är med på den. Mm-hmm. Men Snöstorm i Ponyland är inte med. Det händer, men det heter inte det. Utan det heter När kylan sätter in. Så de tyckte att Snöstorm i Ponyland var alltså, en mer lockande titel liksom. Ja, När kylan sätter in, det är ingen så här lockande titel på en barnfilm liksom. Nej. Det känns ganska deprimerande. Precis, det som typ så här utvandrar eller någonting. Typ. Fryser rejält. Volym 3, 4 timmar. Där man sitter i en stuga och fryser. Ja. Yeah. Och en Barbie-film. En perfekt jul. Ring Tyra, 16:19, tisdag. Pannkakor. Är det ett löfte om att vi får pannkakor om vi ringer, eller? Tjenare alla i Montefjanton. Även Mac och Johan som inte ens är här. Först och främst vill jag bara tacka er för alla roliga stunder under de senaste åren. Som tack så har jag försökt mig på att rita en teckning. Typ fanart, men ändå relaterat till en spelserie som jag har gett er. Jag var så pass rädd för det att min mamma spelade igenom spelet för mig och jag satt bredvid och tittade på. Det är då Starshine Legacy, legenden om Pandoria. Alltså, man får ändå säga att för att vara ett sketet hästspel så känns det mycket mer inbjudande. Det är som att det finns en story och grejer. Precis, det låter ändå lite spännande liksom. Massa filmer, ett brev, Svanprinsessan. Oh, den har jag sett. Är den bra? Nej. Okej. Greven av Monte Cristo. Det legendariska äventyret. Och så titta på det där nere. What the fuck? Vi hade Robin Hood också i den här versionen. Ja. Skittråkig. Men bara kolla på den här snubben. Ja. Vad fan är det för fel på honom alltså? Allt annat är nog från filmen. Men den där bilden. Det är bara den där bilden igen. Med en annan bakgrund. Train Empire. Polis 3. Det heter bara polis. När de satt och spånade idéer där bara, är det poliser med? Ja, de måste ha filmade segment också. Åh oh, nej. Med svenska skådespelare. Oh, okej. Okay. Och brevet. Hallå pågar. Nu kommer jag läsa det på brev skånska trots att hon är från Göteborg. Yep. Fördelen med att jobba i en second hand affär lite extra är ni det närmaste oändlig tillgång till billiga, dåliga filmer och spel. Med andra ord, there's more where this came from. Pratar normalt nu. Yep. Ha det och ta hand om er.
finns alltid redo att rita titelkarls åt er. Nice. Tack så mycket. Hon tack, har ju ritat det för. Hon ritade huset med de levande döda i. Nu är det så att både jag och Basse ska med tåg idag. Så att, det är dumt att ta bort dem. Ja. Vi kan inte filma de här om vi inte har ett tåg. Vi ska med. Stressmomentet behövs. Mm. Okej, det är en film och ett brev. Svensson, Svensson. Vänta, tre säsonger från 2007. Är det så nytt? De tog nya tag då, va? Jaha. Skulle sätta igång det igen. Tjenare grabbar. Här får ni en jävligt dålig säsong av den klassiska SVT-serien Svensson, Svensson. Recensera den och skjut sönder den med en bazooka. Okej, tack så mycket Marcus Westman. Skicka en bazooka då. Så ja, precis. Bara en. Den hade ju fått plats i den. Oj, det är typ jättemycket grejer. Först och främst, det är typ så här sjögräs. Till sushi. Ja. Hej Felix och Basse. Här kommer mer pissmögfilmer. Ni får också med en My Little Pony-tidning med en leksak och en tidning om Hitler, Mussolini, Stalin. Ja, jag har påbörjat en prenumeration på... Jo, men titta! Jag tänkte på er när jag såg dem. Alltså, det är den här blandningen. My Little Pony. Ja, alltså jag menar, de är ungefär lika hemska. Alltså. Ja, precis. Mulan 2, risvinäger och sushi-ris. Mm. Det här hade ni dock inte behövt skicka. Jag har typ 5 kilo sushi-ris hemma. Jag skulle göra sushi till min familj när de kom över. Jag bara köpa lite sushi-ris. Och det var billigare att beställa 5 kilo. Så att jag har jävligt mycket hemma som bara ligger där. Brevet döljer ju också en mörk hemlighet. What? Nej. Dora utforskar äggjakten. Den superknäppa festen. Nu blev jag intresserad alltså. Ja, yeah. Nej tack. Ultimate Ride. Jag tror att det här är någon typ av kopia av den här Rollercoaster Tycoon. Det ser ut som att de har typ lagt 5 sekunder på grafiken. Pelikanmannen. En riktig saga. Är det barn som recenserade? Ja, det var det. Okay. Lilla Aktuellt. Jättebra och jättespännande. Det är alltid typ så här, det är de man får då. Det var inte jättebra. 4 av 5. Precis. 5 barn och ett sandtroll. Va? En riktig familjefilm enligt SVT Text. De recenserar ju bara textingen. Ja, jo. Riktigt bra skriven text. Det här är Arthur 3. Är det fortfarande Luc Besson? Ja, jo. Va? Är det hans så här passionsprojekt liksom? Eller så är det hans pengaprojekt. Det kan det också vara. Nej, men tjenare Montefianten. Jag hade tänkt köpa Delicatobollar, men jag orkar fan inte. Så ni får den tredje delen av min favoriserie som liten. Den heter Arthur 3 och de 2 världarna och är creepy as hell. Om man säger what a handsome face så låter det som man säger what a handsome face på grov skånska. Lol. Jag har det gött. Fan, jag blev prankad av. Ja, den har man inte hört. Nej, den var lågstadiet. Den var ny alltså. Det är nog en mycket passbrant film. Ja, som man bäddar, .. Ni glömde halva titeln där, grabbar. Det är uppföljande för dig. Ja, okej. Okay. Extra material, trailers. Det är alltid en besvikelse när extra materialet är trailers. Mm. Och ni hade inte behövt skriva någonting alls. De tidigaste DVD-erna hade extra material, menyer. Ja, men inte... Alltså. När DVD-erna, typ så här, när de började bli populära, typ att folk köpte dem. Många att jag var på typ så här, om det var Bia leksaker eller något sånt där. Och det var några före mig som skulle köpa Scooby-Doo-filmen. Och så var det då typ så här, bara, ska du köpa den på VHS eller DVD? Ja, på DVD är det ju massa coola spel och sånt, va? Okay. Så den vill du ha. Ja. Den här lilla killen han bara, ja då, jag ska ha spelen. Ja. Hejsan Basse och Felix. Här kommer jag med ett par filmer till er som ni kan ha nytta av och göra någon recension av. Med vänliga hälsningar Petter Sundvall. Okej, Napoleon, den modiga lilla valpen. Den här filmen har jag på VHS. You wanna know why? Jag och Johan Nilsson, när vi var på många så här second hand butiker, köpte alla filmer som såg ut som att det kunde vara talande djur i dem. Så vi köpte denna. Scooby-Doo, nu börjar mysteriet. Lite besviken här, va? Inga spel. What? Köper vi VHS? Ja, precis. Köper vi VHS istället. Chuck Norris Collection. Inte hans mest kända filmer. Det där är bara typ så här, de vi hade råd att köpa. För helvete. Vad är detta? Det är fucking L. Ron Hubbard. Scientologi-skit. Bara man läser de här, de olika kapitlerna i denna. The technology of study. The dynamics of existence. The components of understanding. The emotional tone scale. Vad betyder the emotional tone scale? Alltså... Men du måste ju vara på level 17, Felix. För att förstå det. How to resolve conflicts. Ja, den funkar väl. Ja. Vänta, va? Mästerkatten i vilda västern. Sjuk spin-off där på. Andra typer av boots där liksom. Mm. Ja, ja. Ja, det måste ju vara någon som har typ så här hört originalsagorna bara. Ja. Men om man hade cowboy boots, va?
Det är hela grunden till att den här finns. Precis. Sen har vi L. Ron Hubbard Stories. Ja, okej. Vad är det det? Den här är typ hemmagjord. Någon har... alltså, DVD 1, 3 timmar och 31 minuter. De samlas och berättar deras finaste minnen av honom. Åh, okej. Okay. I mycket 7 sens. Timmar. 7 timmar L. Ron Hubbard-minnen. What the fuck? Men de har ju alltid de här helt sjuka omslag. Alltså, typ så här. Ja. Det är liksom någon som har suttit i månaderna och jobbat på den här i Photoshop. Ja, men typ. Och denna är verkligen bara, jag har tryckt in något i Paint. Det fick bli så. Mimmi och Moje, det är det man kollar ju för Nickel. Vad fan ska man ha Moje till? Jag har sett lite hur det har gått för Moje efter Nick och Moje. Man tycker lite synd om honom. Det var höjdpunkten av din karriär. Och sen har det bara gått ut för. Här är då Mästerkatten i stövlar. Det är ju den första, va? Innan spin-offen. Det är samma font på den som jag misstänker att det är med samma. Med King Kong. What the fuck? Där var det inte alls lika klart hur de har tänkt. Nej. Typ så här. Tänk om han slåss mot King Kong. Och här har vi då slutligen en bok som är jävligt tjock, måste jag säga. Battlefield Earth av L. Ron Hubbard. Det är den som har filmatiserats också med John Travolta. Det lönar sig att göra så här, typ skapa religioner. Mm. Men han tjänar ju hur mycket pengar som helst under sitt liv. Så jag menar, vi kanske borde göra om Monty Fjanton till en religion istället. Göra om Wabbo till en gud. Ja, precis. Och sen börja sälja typ så här DVD-er där sanningen finns, va? Jag tror jag vet vad det är. Ja, det var det. Det är ju old school skit också. Barbie och hennes rockband. Vet du vad rockbandet heter? Nej. The Rockers. Wow, den var påhittad den. Skiva som man fick med Frosties på tidigt 2000-tal. Och under den 1998 års julkalender. Är det när karusellerna sover? Ja, det är det. Okej, det är fler sådana här barntimmen-grejer. Desmond och Träskpatraskfällan. What? Det här är mardrömsmaterial. Det där borde typ vara olagligt. Doris och Knäckebröderna. Budfirman Booms. Ja, just det. Varför känner man igen detta? Det gick. Inte när vi var små. Vi var typ så här precis för gamla för att kolla på det, tror jag. 2009 är det från. Så vet du, vi var... Vi var 17. Precis. Precis för gamla för Bullybumpa. Ja, precis. Okej, okay, men då var jag äldre än vad jag kommer ihåg. Ja. Men det var typ så här, det gick på TV och man bara typ så här, vad fan är detta för skit, jo, verkligen? 1939. Helena Bergström, Per Morberg och en till. För många av oss betydde kriget början på friheten. För många betydde det att man dog också. Japp. Hey. Scooby-Doo, Haunted Hollywood. Vänta, Lego Scooby-Doo-film. Ja, de har tagit liksom så här bottom of the barrel och sen så borrat ett hål igenom och kollat vad som fanns under. Två filmer du kommer att älska, Felix. Ja. Space Buddies, valpgänget på Erikshjälpen 2000. Ja. Super Buddies, valpgänget, världens hjältar. Det är Avengers med valpar. Håll käft. Lady och Lufsen 2, Ludde på äventyr. Är det en katt? Eller det är bara en hund som ser helt konstigt ut. Ja. Och det ser ut som att det är samma story en gång till. Fast nu är det Ludde istället ju. Nu gjorde vi den igen ju. Svensson Svensson filmen, Monster High. En till. Filmtime. Alla filmer vi inte vill se. Kolla, den är ny. Wilhelm Tell. Ja. Den tror jag att vi har. Yeah. Den har vi garanterat. Den har vi. Detta är sjätte exemplaret nu. Yeah. Den har vi. Den det tror jag att vi har. Vi har i alla fall 3 andra varianter. Med den. Yeah. Den har vi nu. Den har vi troligtvis. Den kanske vi inte har. Nej. Den har vi fått nu nyligen. Yes. Den fick vi idag. Yeah. Och den har vi. Detta är ett säkert fjärde exemplaret. Yeah. Att de ens tillverkade detta. Det här är som att de har gått på så här reningsverket och bara samlat upp skit. Precis. Det var någon som jobbade på reningsverket och bara byggde den här lådan, tryckte ner den i skiten. Så blev det detta. Och sen han tog upp så var de här DVD-erna i. Han bara, jag kan väl sälja det. Sista brevet från Marcus Westman. Och här är någonting i den också. Närradio över Sollefteå kommun. Jag lovar, den kanalen har god kvalitet. Ha det bra, Marcus Westman. Om vi är i traktorna ska vi spåna in den. Här är någon som har lagt tid på att skriva adressen i Comic Sans. Så det uppskattar vi. Och här bak på baksidan så är det såna här... Det är såna från frukter. Okej, här är en liten lapp längst ner i hörnan. Okej. Ops, jag vet vad jag vet. Hej Felix och Basse. Jag är ett stort fan av Monty Fjanton. Speciellt ert gamla intro med det lågupplösta berget. Ja, tack så mycket. Jag tycker verkligen att ni borde recensera fler av era gamla filmer. Ni måste verkligen recensera Bushman, Det mystiska svärdet och framförallt Felix i naturen. De är dåliga. Felix i naturen är den bästa dock. Här har vi lite nice fanart. Ja, precis.
MFC Berget, Isak Frid, 12 år. What? Är du 12 år lite så här bra? Det här är sjukt nice. Ja. Tack så jättemycket. Gustav 2, spelet skapat av The Game Factory. Så det är verkligen bara en fabrik som bara trycker ut skit. Som varierande svårighetsgrader, det är en feature. Som att Magnus har en film med rörliga bilder. Ungefär så. Innehåller cancer. Från helvetet. Innehållet är Barbie-filmer. The Diamond Castle, The Island Princess och Barbie in the Nutcracker. Det är det som är den officiella titeln på Barbie från och med nu. Mm. Cancer från helvetet. Så tack och så mycket. Och de 12 dansarna får säga samma. Precis. Okej, sista paketet. Det är en VHS och det är Dragon Ball Zed, det stora slaget. Vad är det här, avsnitt 227 eller något sånt? Det är så här, ett dialogskifte där. Så mycket i striden. Tack så mycket. Inga delikatbollar på hela paketöppningen. Nej, vi borde tänkt över när vi gjorde det här till vår enda källa för mat. Alltså, ja. Det var kanske inget bra val. Okej, det är en ny dag. Vi har fått in ännu fler paket. Så nu ska vi öppna dem. Om ni undrar vad det är med min röst så är jag sjuk. Mm. Japp. Då vet ni det. Du, det ser bra ut. Om man tänker bort asbestdammet här liksom, så ser det bra ut. Delikatobollar. Bröderna Karlsson. Björn Bengtsson gånger 2 i huvudrollen. Så de hittade 2 personer som hette Björn Bengtsson. Fan vad sjukt den är. Han ville ha dubbel lön, va? Så den där fan skriver inte så. Små Einsteins raket räddar eldfågeln. Fun fact. De som gjort Små Einsteins är samma företag som har gjort Barbie dagbok. Ja, oh, nej. Jag tänkte under researchen till den. Då måste man ändå säga att Små Einsteins är ett steg upp. Mm, ja men faktiskt. Scooby-Doo och den motvilliga varulven. En på miljonen. Ser inte den ut att vara typ... Väldigt fake. Väldigt fake, ja. En på miljonen. Sånt är livet. Alltså, det är 2 filmer. Vad är det här? Inte riktigt DVD-version, vad fan? Ja, det är en så speciell release, vad den? Sista dansen av Colin Nutley. Lysande med 3 utropstecken. Alltså den som skrev den recensionen måste ha fått sparken efter det. Precis. Kan inte skriva så. Den här har vi väl redan i ett annat format tror jag. Tror vi har den i Polisodisk eller något sånt tror jag. Sen har vi svenska Johnny English då. Harry Lund. Filmen är granskad och godkänd av Statens biografbyrå. Det känns ju tryggt så alltså. Ah, jo. Ja, men det är bara... Alla skämt är godkända av starten. Det här skämtet var roligt, det kan vi släppa igenom. Vilken jävla cirkus. Det var ju då när Helena Bergström fick storhetsvansinne, va? Hon fick bra recensioner för En underbar jävla jul. Shit, jag tror jag vet vad som är receptet för att göra en bra film nu. Sätt jävla i titeln. Ja, här har det inte gått att blanda sig. Mitt liv som hund. Ogifta par. Den tredje vågen. Oh, det är väl en av Johan Falk-filmerna. Men det står inte Johan Falk. Nej, det var innan de började och så här, sätta det som huvudsäljning. Selling point, va? Ja. Shit, ännu en Johan Falk-film. Här har vi då föregångaren. Noll tolerans. Noggle bites. Piggelin drops. Alltså, vad är det? Små punschrullar. Det är så här barnportion. Precis. Ja. Fan veteren. Svalan, katten, rosen, döden. Ja. Det är väl en skitdålig titel egentligen. Har du sett den? Det går nu på tv. Svalan, katten, rosen, döden. Ja, vilken av dem? Nej, alltså den heter det. Alltihop. Wallander. Steget efter. Populärmusik från Vittola. Jag gillade den när jag såg den, minns jag. Jag tror definitivt att den skulle gå att recensera. Det är en ganska typ så här lite konstig film typ. Okej. Okay. Barbie Life in the Dream House. 3 stycken Disney-filmer. Vad är det för jävla typ så här häxkrafter de har använt på DVD:n för att få plats med dem? Nej, det är trailers bara. Men det är det. Ja, jag tror det. Ja, det är det. Shit, jag vill se reklam för alla dem också. Ja, verkligen. Jag vill inte se själva filmerna. Nej. Jag vill bara se reklam. Jag tycker det är bättre när man kan få liksom hela storyn förstörd på 2 minuter. Ja, ah, jo. Slipper man liksom så här ha roligt. Precis. Det är de bästa trailerna. De som avslöjar slutet. Bäst före. Ja. Det datumet har redan gått ut. Livvakterna. Det är väl också en Johan Falk-film. Så åk på jorden. Uppföljaren till Så som i himmelen. Det är typ bara samma film en gång till. Fast han är död. Ja. Rudolf med röda mulen 2. Julen måste räddas. Tror inte att detta är uppföljaren till den som vi har recenserat. Utan det är liksom en uppföljare till hela sagan liksom. Gillar att Toptens skägg ser ut som en golfboll. Det gör det fan. Ja, eller Scooby-Doo, nu börjar mysteriet. Det här omslaget får inte det till att se ut som en riktig film. Jag vet inte vad det är med det. Det ser mer ut som att det är en sån här typ dålig porrversion av det. Än det faktiska. Shit, du. De har så här politisk propaganda också på den. Har de det? Vet du vad? Ser du inte? Nej, vet du vad då? Kolla halsbandet. Halsbandet? Oh my god. Någonting var lite off. Någonting.
Albert Berners montageteknik. Och igen, hur många såna här kuvert har du, människa? Ja, hur man undrar. Va? Willy och Boris. Nej, men vad fan. 10 roliga spel. Alltså, vad i helvete. Det där är fucking 10 minuters jobb. Alltså, det där är liksom... Ja, en minut på varje spel. Ja, ungefär. Typ. Testa allt från flipperspel till sudoku, kortspel och luffarschack. Och du avancerar från amöba och blir, om du är riktigt duktig, en drake. Detta är spår, va? Innan spår var en grej. Ja, oh, jo. Det där är fucking skräckmaterial, alltså. Ja. Fan. Okej, någon som har skrivit ut en sida från vår gamla wiki... Vänta lite. Är detta vad jag tror att det är? Landet Takors flagga. What the fuck? What? Det är det. Landet som du skapade när du var typ... 11. 11 år gammal. Den här flaggan, den ritade jag i Paint när jag var 13. Nu finns den på riktigt. Yep. När vi gjorde typ Takorna 4. Ja. Tänkte jag bara, alltså inför Takorna 5 och så här, så måste vi göra lite fetare. Då måste vi skaffa fram en sån här flagga. Pappa, vad kostar det? Ja, säkert 1000 kronor. Oj, vi gör inte det. Då fick vi skita i. Ja. Sen har vi några disketter med spel till Amiga. För att få tag i ett Amiga först så vi kan köra det. Och slutligen då, en Hobbex-katalog. Den är från 87. Reseskrivmaskin som man kan ha dem ute och flyga och så. Fy vad det skulle vara jobbigt. Verkligen. Om någon på planet satt bredvid en bara... Bling, ding, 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 bing, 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 ding, ding. Hej Felix och gänget. Jag har tittat på er kanal i snart ett år och jag älskar allt ni gör. Jag tittar på alla reklamer på era videos så att ni ska få alla pengar ni kan. Ni behöver det säkert. Tack så mycket. Ja, tack. Jag har ett filmförslag till Felix som ser er. Det är en svensk film som heter Turist. Min familj tittar på den och det var den dåligaste filmen vi sett genom åren. Det är en Ruben Östlund-film. Hans filmer är väldigt omtvistade. Mm. Antingen hatar man dem eller så älskar man dem. Och jag skulle säga att jag är väl i det läget som älskar dem. Mm. Den var nog den bästa av de filmer som jag har sett. Men andra filmer har jag verkligen inte gillat alls. Nej. Play, typ. Om man ska recensera dem någon gång så kanske man kan gå in på det och liksom så här diskutera vad det är som gör dem bra i vissa ögon och skitkassa i vissa ögon. Det är kaplaklossar. Jag vill ge min storebror en riktigt bra present. Så om ni kan signera den här träbiten och skicka tillbaka den skulle ni vara jättesnälla. Erwin, min storebror, fyller år 29/11. Grattis i förskott eller efterskott beroende på när den här videon släpps. Den släpps i januari men den spelas in långt förväg. Så grattis både i förskott och efterskott. Ja. Kommer inte detta fram är Postnord skyldiga att ge mig Delicatobollet. Ni slapp nu Postnord, men nästa gång. Sifferjakten. Det här kommer man ihåg från skolan, va? Alla de här jävla Woody-spelen. Det finns flera stycken, tror jag. De försökte få det till att se ut som balla spel, liksom. Men egentligen så var det bara att man räknade matte och man bara, vad fan. Hittade den här på myrorna. Midnattsless play-material, frågetecken. / Lamboy, som man skickat tidigare. Tack så mycket. Alltså den där slogan, jag kommer inte över. Vi levererar. Ja, ibland. Ja, vi levererar, asterisk. Vi kan inte garantera att vi levererar. Precis. Det är Wabu. Ja, en skäggig typ. Ja, snyggt. What the fuck? Okej, okay. Är det här ett hot eller? Jag hoppas det kommer någon typ av förklaring på det där. Pirates of the Caribbean julkalender. Va? Från Kungsörnen. Vänta, det är så här trivia frågor. Vem har regisserat Pirates of the Caribbean-filmerna? Men om vi kollar, vad var den här bonus för någonting? Varsågod, en värdecheck från Kungsörnen. 3 kronor. Det är bara det här som är värt, liksom. Ja. Varsågod. 10 kronor. Har vi ett brev? När blir Macke uppäten av vargar? Ja, han är väl det nu. Ja, han är, just nu är han. En liten lapp. Nej, en kommentar. Hej! Kan ni recensera Anki och Pytte, Nalle är med barn? Så det är samma jävla person som skickat de andra. Anki och Pytte. Svaret är nej. Öppna denna sen. Vi öppnar denna nu. Vi får se om vi gör fel. Ett paket i. Jo. Är det Barbie? Det är nästan värre än Barbie. Brats, ökenjuvelerna. Det där är vidrigt. Öppna denna först. Helvete. Hello Kitty. Vänner är vi allihopa. Stubbestad 1. Och i brevet står det: tjena grabbar, har städat lite bland dotterns filmer och hittade lite som jag tänkte kunde passa er. Ja, tack så mycket. Bara jag slänger bort hennes filmer. Men mamma, min favoritfilm. Nej, det skickar jag till Felix. Var är mitt exemplar av Hello Kitty, vänner är alltid. Den är på en bättre plats nu. Hur fan kan en fisk ha gångben på det här sättet? Ser ju så jävlarna onaturligt ut.
Det är för att det är tecknat. Riktiga fiskar har ju inte ben, men den här fisken har det, för den är inte på riktigt. Hej Felix, Dennis igen. Kan inte du snälla recensera Gumballs fantastiska värld? Jag måste göra dig besviken, Dennis, och säga att jag tycker att Gumballs fantastiska värld kan vara rätt bra ibland. Det är okej att ogilla saker. Man får tycka fel. Man får lov att tycka fel. Man får lov att tycka olika. Det är okej. Hej på er, era minidanskar. Vi är två syskon som följt er i cirka 5 år nu, och vi tycker fortfarande om era videos. Tack så mycket. Filmen vi skickat till er fick vi i en Maxbox när vi var små. Hälsningar 2 anonyma syskon. Stort frågetecken. Jävlar vad de hypar den här filmen ändå. Det är Lejontämjaren. Den filmen har jag sett och skrivit anteckningar till tillsammans med Johan Larsson för jättelänge sedan. Den filmen suger fucking daset, to be totally honest. Alltså. Mm-hmm. Jag vet inte varför det inte blev en recension då, för vi hade ändå skrivit ganska mycket anteckningar och sånt där till den. Mm. Det bara blev inte. Men vi kan ju se den igen, för att jag minns den som riktigt dålig. Bick! Det tysta skriket. En helt trasig, det är väl det. Bick! Flickan i jordkällaren. Wallace och Gromit. Bick! Levande begravd. Spy Kids. Spy Kids 2. Spy Kids 3 är dock det bästa. Den ska man se på VHS. I 3D-versionen. Yep. Och sitta så tätt in på TV man bara kan med ett par skitdåliga 3D-glasögon. Vi har ett brev till Morgan Monstråle som han får öppna senare. Johan avbröt en arbetsresa i Karibien. Ja, exakt. Att komma hit. Fick telegram från Hässleholm. Flyget vände direkt. Ja. Vad har hänt med din tandställning, Morgan? Jo. Det känns himla långt från Morgan. Alltså. Jag har inte tandställning längre. Jag hade det innan. Vi filmade vissa grejer när jag inte hade fått den än. Och sen bara plötsligt, oj, de satte i den tidigare än jag trodde. Ja, jag skulle åka dit. Trodde inte de skulle sätta i den dagen. Mm. Jag kan liksom inte bara abort mission. Vi ska filma en grej. Filma en rolig video. Sen hade den i 1,5 år när jag är utan. Men jag har sån tråd här på insidan, både upp och nere. Så kommer vi i resten av livet. Mm. Ja. Och ett vanligt brev från Marcus Westman. Kan ni göra en recension på Teletubbies? Det är ju skitgrymt. Ja, alltså, vad skulle vi kunna prata om? Varje morgon gick man upp tidigt för att kolla på Teletubbies. Ja. Eller jag menar, vänta på att Pokémon skulle börja. Milo mot Mars. Apornas ö. Det är typ apornas planet fast barnspel. Oj, vad blir det för fika? Åh nej, ett djur. Det är en kiwifågel. Någorlunda nära Joppe, antar jag. Denna figur har jag fått av en vän som bor i Nya Zeeland. Figuren ska föreställa en kiwifågel, men jag tycker att den är väldigt lik Joppe. Yep, det som vi misstänkte. Yep. Nu får ni göra precis vad ni vill med den. Ha det bra, Marcus Westman. Är det implied att vi ska bränna den eller någonting där? Ungefär. Yep. Jag har redan skickat er filmer en gång, så nu får ni något annat istället. Ni kan använda det för att dekorera kontoret, eller göra vad ni vill med det. Have you seen the flying stones? Den borde vi ha någonstans. Nice. Oh, du. Emuseberget. Jävlar ja. Fan vad nice. Den ska vi ha. Definitivt. Den ska upp. Tack så mycket. Ja, verkligen, tack så mycket. Då kan vi ta ner den här jävla tavlan så följ det med. Sista paketet för idag. Det är en mugg. Ja, det är en mugg. Hela den här världsrumstårar. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket till alla som skickat till den här unboxing-videon. Det är sjukt nice att ni fortfarande vill göra det. Nästa unboxing-video som vi kommer släppa kommer vara den sista på väldigt länge. Vi kan inte säga att det aldrig någonsin efter det kommer komma en unboxing-video. Men det kommer dröja lång tid efter det. Vi har fått in så löjligt många grejer. Alla de 100-tals exemplaren av Alibaba som vi har fått. Alltså vi har fått så löjligt många sådana här. Inte ett till exemplar av Alibaba vill jag se. Vi kommer få massor. Det tar så lång tid att redigera alla de här avsnitten att vi slukar mycket tid som vi hade velat lägga på andra saker. Så passa på att skicka in grejer till det avsnittet. Det kommer antagligen bli jävligt maffigt. Vi kommer att filma det. Det här datumet som kommer upp nu. Om inte paketet har kommit fram innan det datumet så kommer det antagligen inte med i videon. Vi kommer fortfarande ha kvar postboxen. Vi kommer fortfarande kunna skicka grejer. Precis. Men vi kommer inte göra några videor om det. Och här är adressen. Vi ses i den sista unboxing-videon. På länge i alla fall. Hejdå. Hejdå.